Tjena Marcus Nyman och välkomna till Marcus testar. Idag hade jag tänkt testa Scrap Mechanic. Och det här är ett coolt spel. Jag har suttit och spelat en del för att lära mig ungefär hur man spelar. Och jag tror jag till och med kan nästintill allt som går att lära sig det här just nu. Det är väldigt, väldigt alfa-aktigt. Och jag fick det här av skaparna en dag innan det skulle släppas. Och nu är det släppt då helt enkelt. Så det finns att köpa. Men det finns bara creative-läge. Och det kommer komma survival och såna här grejer. Så att det kommer säkert bli skitgrunt slutändan. Men just nu hade vi tänkt skapa en new game. Man kan välja mellan två karaktärer just nu. Och det är helt enkelt bara för att det är alfa. Jag tror det kommer antagligen komma fler. Men det är antagligen en kille och en tjej. Gissa på. Det är en kille va? Det är en tjej. Jag vet inte. De kanske är könsneutrala. Jag är osäker. I alla fall. Den här ser mest ut som jag. Options finns en del faktiskt. Jag har högsta på allting. Så ja. Foven stod på 40 som standard. Vilket är jättelite. Så jag höjde den till 80. Jag vet inte, 40 hade varit jättejobbigt tror jag. Det är lite konstigt faktiskt. Men i alla fall, vi kör en new game. Och det finns bara creative just nu. Som sagt, det kommer komma en survival också. Efter det är man tvungen faktiskt hugga material och skaffa material själv. Men vi kommer döpa den här till Jäland. Det gör ju skillnad. Man kan välja mellan flat eller terrain. Och flat är verkligen bara... Det ser ut som om du kör Minecraft i redstone-läge. Det är helt enkelt bara sandstone, hela alltet. Så vi kör terrain. Bara för att det är ingen skillnad annars. Du kan välja att köra en private eller så kan du köra med andra. Just nu så tror jag inte riktigt den här gör så mycket. Den kanske disablar ifrån att kunna bjuda in dina kompisar. Men man kan inte riktigt köra online än. Så det gör ingen skillnad just nu. Custom settings kan du välja i princip. Jag gissar att det här är liksom att du ska kunna välja hur mycket du har av allting. Men eftersom vi har creative så har vi fullt av allting. Så vi behöver ingenting av det här. Och jag tror det är det. Jag är inte helt säker. Men vi kör create här. Did you know that if you put two toilet paper rolls on top of each other it will become a paper towel roll? Ooh. Det visste jag inte. Okej, vi är här. Hi mechanic, welcome to Scrap Mechanics Creative Mode. This is a great place to express your creativity and build most amazing creations. Engineers, architects, both? Everything you need is already conveniently stacked in your inventory. A great way to start is by opening the mechanics handbook which you'll find... got it! Okej, så här ser spelet ut. Ser jättevackert ut. Och då menar jag inte sarkastiskt. Jag tycker det här ser vackert ut. Jag vet att det här är inte... Det är inte en cell shading. Men det är i princip cell shading utan ytterlinjer i princip. Vilket jag tycker är hur god grafik som helst. Det här är så här... Det försöker inte se verkligt ut. Men det ändå är baserat på verkligheten. Vilket är den bästa grafiken tycker jag. För att det ser så glatt och fint ut. Lite som Minecraft också. Jag ska inte snacka för mycket om Minecraft. Men Minecraft har ju bytt det till lite mer mörkt. Och det tycker jag är lite mer sorgligt. Men i alla fall så här ser det ut. Och vi börjar med allting. Bara för att vi är creative. Vi hittar ett litet solo här borta. Eller silo. Silo heter det. Inte solo. I alla fall. Här borta har vi en liten grej. Jag tror inte man kan göra någonting med den. Vi har lite tools. Så vi har våran handbook här. Den här kan vi öppna. Och det ser ut så här. Den här lär dig om allting man kan bygga och hur man använder allting och såna här grejer. Men det här behöver inte vi läsa igenom för att jag hade tänkt att visa det istället. Så, vi tar och går till ett ställe där vi har lite ljus. Till exempel här borta. Vi kan sprinta med control, vilket är skitbra. Så vi kan ta det här stället då. Här har vi ett litet ställe. Andra itemet vi har i grejen är att slå med. Just nu används det inte till någonting, så vitt jag vet. Så vi kommer inte använda den. I har vi inventoriet. Här är alla saker som existerar. Och mestadels av grejerna här nere är bara för design i princip. Så de sakerna vi kommer använda mest här är här uppe. Här är våra tools. Så det är väldigt snabbt att hämta sina tools härifrån så att de inte ligger i själva inventoriet. Vilket är väldigt gött att de har det. Så att man kan direkt hämta toolsen. Står vad de gör också. Lift är en väldigt stor grej som vi kommer alldeles strax till. Här har vi standardblocksen. Så till exempel om vi tar sådana här, nu ligger det redan i inventoriet. Om vi tar blocket till exempel så kan vi bygga med block. Vi kan dra med block. Vi kan ändra riktning på den där med block. Och vi kan bygga massor block liksom så här. Så det där är hur bra som helst. Men själva stället där det här spelet faktiskt shines liksom. Där det faktiskt är
extra bra i är själva mechanic-delen. Så vi kommer komma till det att vi har en lift. Så vi har en lift, alla har varsin lift. Vi har en av de här lyftarna, så vi kan sätta ut den här liften och sätta ut den annanstans så kommer den ersätta den. Så vi har den här liften hela tiden i princip. Och det vi kan göra med liften är att om vi bara tar någonting annat så kan vi klicka upp och ner på arrow keys för att dra upp och ner. Så vi kan utnyttja hissen på det här sättet. Och på den här hissen så kommer vi ta och bygga våra maskiner. Så att till exempel då, vi skiftar den här så att den går åt det hållet, så kan vi bygga ut en liten grej hit. Vi kan bygga den så där. Vi kan använda liften för att höja upp den om vi vill bygga under den. Och det vi hade tänkt att bygga nu är vår första bil. Så det fungerar är att först kan vi dekorera några grejer. Först kan vi inte dekorera några grejer. Eller vi kan. Men jag tänker inte göra det först, utan det kommer jag göra sist. Så först kommer vi köra själva basics av den här. Så det första vi behöver är självklart säte, och det har vi inventoriet här. Och här har vi ett säte, så vi lägger den där. Ligger den i mitten? Den ligger inte i mitten. Då gör vi så här att vi tar bort den här lilla delen. Där, hela vägen. Whoop. Så där. Så den ligger i mitten. Fint och exemplariskt. Sen drar vi upp den här grejen, för vi behöver hjul. Så hjul här bak är ganska... ska vi se. Vi kör en sån där. En sån där. Sen behöver vi, för att kunna röra hjulen... Vi kan inte sätta på ett hjul direkt där. Vi kan, men det kommer inte röra sig. Så för att koppla en motor till det här och grejer, så får vi först sätta en motor. Så det där är en snurrgrej i princip. Det är inte riktigt en... Eller ja, det är en motor, men den behöver också ström. Så... där har vi en snurrgrej. Så nu kan den här snurra, men den kan inte svänga. Så hur kan vi svänga? Jo, då kollar vi inventoriet. Så tänker vi, finns någonting här som kan svänga? Nej, det finns ingenting som kan svänga. Så vi är tvungna att faktiskt bygga en svänggrej, vilket jag tycker är en cool grej av det här spelet. Att du måste sätta motorn på undersidan. I princip, det är ett sätt du kan göra det på. Du kan göra det på flera sätt. Sen sätter vi ett block. Sen efter det så vill vi också ha lite suspension, för att det här är... det finns två stycken suspension grejer, det vill säga fjädrar för din bil, eller för ditt fordon, eller för vad du nu bygger någonting. Du behöver inte bygga en bil, du kan bygga något annat. Och det finns en liten för hård mark, och det finns en för en lång för off track. Så vi kör en långa på grund av att vi kommer köra off track. Och sen längst ner på den, vi kan höja upp den här. Vi kan klicka på den här knappen när som helst liksom. Vi behöver inte kolla på den. Så vi har gjort upp den lite mer. Vi sätter ett block där nere. Och på den här så ska vi ha en motor som faktiskt gör att den kör hjulet. Och sen en på det. Så vi kan snurra hela den här delen, vilket effektivt gör att den svänger. Och samma sak på andra sidan här. Så vi sätter en sån där. Vi sätter en sån där på. Vi sätter en sån här där på. Vi sätter en sån här där på. En motor på den där. Och en hjul på den där. Så, perfekt. Nu får vi välja här bak. Det första vi kan göra är att vi kan ta bort stödet. Då kommer den falla ner så här. Och ni ser att det inte är kopplat någonting, så att de kommer bara ligga så här. Det vi kan göra, om vi har råkat falla över, eller om vi liksom nu råkar ta bort stödet, åh nej liksom, då kan vi ta liften och klicka på våra fordon och sen sätta den annanstans, så kommer den automatiskt sätta den så. Anledningen varför jag ville göra det nu var på grund av att jag ville ha den i mitten, för att den satt på sidan och den här sätter automatiskt i mitten av ditt fordon, så jag lätt kan lägga till bakre hjulen. Så vi tar och gör samma sak här, för att det bästa är i princip när både fram och bak svänger. Alltså att de här hjulen svänger åt det hållet, medan de bakre hjulen svänger åt andra hållet, så att det blir som en kurvig liksom. Då får den bäst svängradie. Men den blir också nog mer ostabil. Men vi testar att göra det. Bara för att jag har alltid kört att de bakre hjulen inte kan svänga. Så nu testar vi att köra en bakre hjul som faktiskt kan svänga. Istället, så vi ser hur det blir. Så där kan vi dra upp den lite mer. Lägga en sån där på. En sån där på. En sån där på. En sån här på. Jag vet, det är jättebra kommentarer. Sätt en sån där på. Och en fjäder. Ett block. En motor. Och ett hjul. Okej. Okay. Så nu har vi i princip allting här. Men vi behöver någonting för att kunna köra den här. Vi kan till och med dra den igenom marken också, ifall ni undrar det. Så det är skitbra ifall vi ska upp på här och grejer.
Så vi måste sätta lite motor. Det finns två olika motorer just nu i nuläget. Och det är en electrical engine eller en gas engine. Och gas engine är bäst för fordon, så jag har sagt. För att den här kan du välja styrka i, men du kan inte välja rotation. Medan i electrical så kan du inte ändra styrka, men du kan ändra rotation. Så helt enkelt, det betyder i princip att den här kan vara jävligt kraftfull. Och desto kraftfullare den är, desto mer kommer den också snurra. Medan electrical har en kraft på sig. Den kraften kommer den alltid köra på. Och det är lite mindre än vad högsta är på gas engine. Men du kan välja rotationen. Så du kan välja om den ska gå långsamt. Du kan välja om den ska gå snabbt helt enkelt. Så den här är inte så effektiv på just en motor till en bil. Så att vi kommer köra den här som redan finns i inventoriet just nu. Och den här lägger vi ut här någonstans. Så till exempel där. Ser jättefint ut. En motor kan kopplas upp till 5 grejer. Just nu kommer vi bara behöva 4 hjul. Så att vi kan använda en motor. Men behöver ha flera hjul, så måste du lägga till fler motorer och koppla alla de motorerna. Så nu kommer vi till det lite snitsiga här. Så om vi ställer oss här på. Jag tror vi kan ställa oss på. Nej, vi behöver faktiskt inte ställa oss på ens. Om vi drar upp den här lite grann så att vi ser allting. Sen går vi till kopplarverktyget. Den här är det du kopplar den här kablar med. Så det vi vill göra här, det är att för det första så har vi de här grejerna. Och alla de här syns igenom, vilket är skitbra, för det betyder att vi kan se exakt vad allting kan bli kopplat till. Och vi kan koppla allting utan att behöva faktiskt ta bort grejerna och koppla det. Så vi har först sätet här som vi direkt kopplar till motorn. Motorn som vi direkt kopplar till hjulen. Till alla hjul. Eftersom motorn kommer bara köra hjulen. Motorn kommer inte behöva kopplas till de här. För att det är lite konstigt. Men jetmotorer behöver inte ha någon motor. Och styrenheten kan kopplas direkt till en motor. Och ändå styra motorn. Alltså den behöver inte ha en motor. Så att det är helt enkelt. Vill du ha en kraftfullare spin på de här. Så behöver du en motor. Eller om du vill att de ska helt enkelt snurra. Överhuvudtaget. Jag tror du kan köra dem utan motor. Och kanske de snurrar. Jag är osäker dock. Nej, det kanske de inte gör. Du måste nog ha dem kopplat till en knapp i så fall. Men du kan liksom koppla en knapp direkt till motor. Och så vidare. Men motorn gör att de snurrar snabbt. Så det är en acceleration i princip. Så vi kopplar styret till den. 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 Och den där. Så nu har vi kopplat ihop allting. Men vi måste fortfarande också kolla om det går åt rätt håll. Så... Det enda sättet att veta det här är att testa det. Hjulen kan vi direkt veta. Vi vet att den här ska snurra åt det hållet. Då betyder det att den är fel. Och det betyder också att den här är fel. För att det är alltid... en av är alltid fel. Så. Så det där ser rätt ut i hjulperspektiv. Så vi tar bort stödet. Vi kan göra genom att högklubba den. Så. Den rör sig inte. Och om vi hoppar in här så kan vi... Vi kan köra. Väldigt, väldigt långsamt. Men vi kan köra. Och det kan vi ändra på motorn sen. Så just nu fungerar motorn. Så vi ser om vi kan svänga. Och den svänger fel. Den svänger rätt där bak. Men den svänger fel där fram. Så att de här tar vi bara högklicka på. Så att vi ändrar dem. Sen hoppar vi in här. Och nu svänger den fel ändå. Vänta, vänta. Jag gjorde helt tvärtom. Det är inte de. Det är de här vi ser ändå. Sådär. Okej. Okay. Nu. Så ska den svänga. För då har vi bäst svängradie. Men den är väldigt långsam. Så vi kan... Gå in på motorn och faktiskt klicka upp den här några steg. Och du kan dra den här. Men det är jävligt gött att du kan klicka på W och S för att ändra de här. För det betyder att du kan ändra exakt i mått här. Jag vet inte, du kanske kan klicka. Ja, du kan klicka piltenten också. Men vi kör någonstans runt där kanske. För att den är omöjlig speed. Så har du en riktigt jäkla tung maskin så kanske du behöver köra upp. Men jag tror vi klarar oss på typ här nere. Så om vi kör nu, ja, vi ser redan nu så är det liksom nästan för snabbt. Okej, okay, jag tror inte det skulle riktigt behövs att köra, vad heter det? Ah, shit, okej, okay. Jag tror inte riktigt vi skulle behöva köra hjul, alltså hjul som kan snurra på baksidan. Så, vi tar nog och gör så här, först tar vi och drar upp den här, så. Och vi tar bort så att den kan styra bakdelen. Så hur vi gör det är att vi kan bara dra oss den där så kommer hela grejen falla. Vi behöver inte ha den där ändå. Bort med den där, bort med den där, bort med den där. Och bort med den där för det är de som gör att den snurrar. Så vi tar bara och höjer upp den lite grann. Bygger ner den här lite grann.
Vi kan ha att den lutar lite upp så att den får lite baksving liksom, ett steg längre kanske. Fast vi vill också ha bakdelen. Jo, vi kör så här gör vi. Vi borde köra en mindre suspension där bak och den större suspension där fram. Det är kanske grymmare. Så där. Kör vi sån här. Och sen ett steg längre ner bara för att matcha lite i alla fall. Jag vill att den ska luta lite för att det ser coolt ut. Och sätter vi motorer på de här. Så där. Och hjul på de här. Så där. Och så drar vi ner den. Vi kapar av den. Vi drar upp våran kabel management. Vi drar den här till dem. Och vi kollar om de sitter rätt. Så den sitter rätt, den sitter fel. Så där. Yeah! Ah shit, fortfarande lite ostabil här, men... Det är lite bättre i alla fall. Jag tror det är bra att ha en sån liten... Åh, shit! Vi har faller. Okej, okay, så nu ska vi försöka göra en grymmare grej. Så nu har vi gjort en bil. Och vi vet att det fungerar. Men den faller över hela tiden. Så vad ska vi göra åt det? Vi skulle kunna köra någonting som faktiskt kan... kanske komma ut en liten bit och putta tillbaka den rätt. Så vi testar att göra en sån här grej. Vi tar och bygger ut en liten bit dit. Och vi drar ner den i marken. Vi sätter en motor där. Och sen, nu är det här väldigt, väldigt viktigt att tänka på. Att jag måste klicka här på. Klicka där på. Vilket inte ens gick i detta laget. Men om det skulle gått, för det går i vissa fall. Om jag klickar typ där och jag sätter sen ett block där. Det betyder att det här blocket som är här, det är kopplat till själva den här och inte till motorn. Så när jag väl suttit ut ett block där så måste jag vara noga med att klicka på det blocket jag utsatt och dra ifrån där. Så det vi vill göra nu är att vi vill göra en sån här. Den sitter inte fast på något sätt till de andra. Det ser ut så, men det gör inte det. För att kanske göra det här lättare så kanske... Ja, där kan ni se till och med. Tar jag bort ett tidigare så faller det blocket där. Bara för att den sitter inte fast med det. Så vi tar ett annat block här bara för att göra det säkert att... Eller gör så att det ser fint ut. Så vi har den kopplad till en motor där. Och det vi vill göra i princip är... Att vi vill sätta en knapp. Vi vill sätta en knapp. Ja, vi kan sätta en knappen där. Och det här är en knapp, du kan bara klicka igång. Du kan inte använda den medan liften är på. Men annars så klickar du igång den och så är den igång ständigt. Och den här knappen ska leda till en controller. Och det låter väldigt avancerat och det är kanske lite avancerat, men det är inte jätteavancerat. En controller gör helt enkelt att du kan modifiera hur länge en motor ska snurra och vilket håll den ska snurra åt. Och ifall den ska loopa den grejen och så vidare. Så det vi hade tänkt göra är att vi ska exakt leda om på baksidan. Vi kommer dra ut den här lite grann. Vi sätter den till sån här ut så. Vi drar ner den. Vi sätter en motor på den där. Och vi drar i trä en väg hit. Sådär. Så vi vill att de här ska fällas ut och putta upp oss när vi ligger ner. Så helt enkelt går vi till kopplingsgrejen. Vi kopplar själva kontrollen till motorn. Eller till de här. De två. Och vi kopplar själva knappen. Ja, här. Till... kontrollen. För att den knappen kommer aktivera kontrollen. Och vi kopplar själva förarsätet till knappen. Vilket gör att du ser att det kommer fram en etta där. För att klickar jag på ett medan jag sitter i förarsätet så aktiverar jag vad den här knappen nu aktiverar. Så det är därför det är bra att ha knappen. Det går säkert att dra den här direkt till kontroll också. Det skulle inte förvåna mig. Men vill du också aktivera den här från utsidan så kan det vara bra att ha en knapp där också. I alla fall, vi ska in i den här för att programmera den. Så ett är där, två är där som vi kan se. Och vi går in i den här. Och då ser vi också rotation på de här. Vi kan se att ettans rotation åt det hållet är fel. Vi vill rotera åt det hållet, ja. Roterar vi åt det hållet, då roterar den in. Så vi vill rotera åt det hållet. Vilket betyder att vi går in i den här. Och här har vi ettan. Och första action vi vill att den ska göra är... i princip rotera åt, kan jag dra? Ja, det kan jag. Okej, rotera 90 grader åt det hållet. Fel håll. Det hållet ska vi rotera 90 grader. Och den andra är tvärtom då. För att tvåan är helt enkelt den sidan istället.
Så ska vi se om det här fungerar. Vi drar upp den här. Vi tar bort den här. Vi startar igång den här. Den går ut. Perfekt. Stäng vi av den. Så går den in igen. Perfekt, så det fungerar. Tar vi bort den här toolen så vi kan se vad som händer. Vi hoppar in i den här bilen och vi börjar köra igen. Wow, shit, vi trillar! Okej, vi trillar. Men nu borde vi kunna klicka på ett. Sämst! Det här var det sämsta. Kanske kan komma upp då. Okej, är vi helt upp och ner på det så är det helt kört. Så vi kanske borde bygga någonting som gör att vi faktiskt kan göra oss mer bra, även om vi är upp och ner på. Så vi går hit till den här lilla rocket station här. Det är ganska grymt att det är en rocket station här. Vi går hit och vi får helt enkelt bygga någonting som är här fram. Och det vi kan göra här fram, det är att det finns faktiskt jetmotorer. Så för er som älskar att ha jetmotorer och älskar typ Kerbal Space Program, så är det här faktiskt en ganska bra grej. Så vi sätter två stycken här på. Och de där två gör vi också så här att vi kopplar dem till en switch. Vi kopplar de här två till en switch, vilket kommer att aktivera. Som jag sa tidigare, de här två jetmotorer behöver ingen ström. Så du kan koppla dem direkt till en switch och du kan aktivera switchen för att sätta igång dem. Men vi vill aktivera sätet till den här, så den här blir en två. Så när vi sitter i sätet och klickar på två så ska de gå igång. Så vi ska se om det här faktiskt gör någon skillnad. Och jag har inte testat det här i förväg, så jag förväntar mig inte att det här kommer liksom gå bra. Men om vi välter och vi landar exakt helt upp och ner på perfekt exempel. Klickar vi tvåan så borde vi tekniskt sett kunna komma upp igen. Kanske ettan också vinkar upp dem. Det här är okej då. Nära ju. Tvåan. Nej, okej. Då gör vi så här istället. Vi sätter också en jetmotor. Så här. Och så där. Så om det trillar nu så borde det garanterat komma upp. Och du kan koppla in allting. Även när den ligger på konstiga sätt. Alltså du är inte tvungen att sitta i det där sättet liksom. Så nu borde vi kunna göra så. Och... Okej, vi kommer upp. Okej. Det är bra. Om vi kör den nu, vad händer då? Den håller sig mer stabil typ. Nej. Ah, den överrustar motorn. Oh shit. Okej, rakt in i träd. Okej, så. Då kanske ni tänker att men det här är jättekul att sitta och hålla på med det här. Men efter jag gjort det här ett tag så kommer jag väl tröttna. Och ja, du kanske gör det, men det går fortfarande att ta till skyn. Så även om vi har den här maskinen och den är jättefin, så kan du bygga hur många maskiner som helst. Och du kan också spela här med dina vänner. Så det finns multiplayer redan. Du kan bara högklicka och invite friend i princip. Så kan du bygga tillsammans. Jag tror det är 8 spelare max. Så det är många ni kan sitta och göra det här tillsammans med. Och det är riktigt jäkla kul. Speciellt om ni är som jag som älskar just sådana här byggspel där man kan vara liksom, du kan vara kreativ med att bygga motorer och grejer. Och det är det jag tycker är skitkul. Så nu hade vi tänkt att göra så här istället. Vi tar våran lift. Även om det är bara en lift så kan vi använda den till hur många grejer som helst. Så vi tar och bygger en liten träfigurgrej som ser ut så här. Det här kommer vara mitt utkikstorn. Flyttar den där. Så vi bygger en liten ram runt så här. Det ser fint ut. Det här ska helt enkelt vara en grej som flyger upp i luften. Och så där uppe ska jag stå och bara kolla ner på jorden. Och det kommer förhoppningsvis gå jättebra. Om jag klarar av det här. Okej, så vi har den här. Vi drar upp den här. Ja, vi gör faktiskt så här. Vi tar bort liften. Vi lägger dit liften igen. Så att den hamnar i mitten. För att det är lättare att låta spelet göra det automatiskt. Okej, så här under kommer all magic hända i princip. Och det kommer ju behöva motorer. Och jag vet inte hur många motorer som kommer behövas. Men vi kör 4 från att börja med och testar om det fungerar. Så där, jättefint. Och den kommer också stå på de här motorerna. Här på. Jag tycker vi gör så här. Vi gör landing gear så att det blir lättare för den att börja flyga. Så vi testar att göra typ en sån där.
så lång så att det här kommer den stå på liksom när den ligger på marken. Och där. Så nu om jag tar bort den här så borde den ligga väldigt, väldigt rakt just nu. Och så kan vi göra att ingången är här då. Oj, råkade ta bort det för mycket. Och så kör vi bara en... vi kan köra lite andra dekorationer här. För att det finns väldigt mycket dekorationer. Det finns knappar, det finns switchar och det finns sensorer. Så känner den av någonting att det är närheten inom radius. Så ska någonting hända. Det finns radio, det kan vi faktiskt ta för att ifall vi har tråkigt där uppe. Så kan vi ha en liten radio för att kunna... Kan vi hoppa upp på den här ens? Nej. Okej. Okay. Yeah! Okej, okay. Och så kör vi en... ja, vad ska vi köra? Nej, just det, vi kan ju inte använda någonting här för att då kommer det bli ojämnt med vikt. Det tänkte jag dess på. Okej, okay, vi gör så här. Vi gör ingångar åt båda hållen istället. Så vi drar upp den här. Det kan vi inte göra ens. För att jag... Okej, okay, vi gör så här. Kommer man upp på det? Okej, okay. Det gör man. Vilket betyder att vi gör exakt samma på baksidan så att det håller sin vikt exakt där. Så där. Ta ut en sån. Så. Så nu har vi samma vikt båda sidorna. Vi har en radio här. Det var typ jobbig musik mer än vad det var. Trevlig musik. Okej, okay, så vi behöver en knapp. Så vi sätter en knapp här. Jag hade tänkt att göra det här utan att ha förarsäte. Du kan göra ett förarsäte här och du kan använda förarsäte för att sitta still. Och det kommer antagligen darra ganska mycket när vi väl är där uppe. Men jag hade tänkt att köra i third person läge och faktiskt bara stå här och se hur länge vi klarar oss. Så vi kör en sån där och den där, kör in i den. Kör in i den. Kör in i den. Och vi kör in i den och vi är i princip klara här. Så, ser det ut. Vi har inget stöd på. Så ta ett annat item så att vi slipper att se den där grejen. Och ja, vi startar igång. Så let's go! Åh, kolla, jag darrar lite här. Det är ju också, som sagt, det är beta så att det inte är konstigt att sådana här grejer händer. Det jag tycker är kul med det här lite grann är att även fast det är liksom, motorerna är så lika i varandra. Nu ser vi att den börjar böja sig lite. Men de är så pass lika att vi ändå åker nästan rakt upp. Det här tycker jag är gött för att det är ingen, liksom, det är ingen vind eller någonting som stör. Vilket gör att såna här grejer är möjliga. Oftast är det så här, du tänker i praktiken att bara, ja men... eller i teori så tänker du att, ja men... Har du fyra motorer på exakt samma avstånd och exakt samma vikt överallt så borde den åka helt rakt upp. Men i många, många andra spel så avgör vinden och så här grejer. Vilket kan lite förstöra spelgrejer nu för att det är inte alltid verkligt som är roligt liksom. Och jag tycker det här är nästan roligare när man vet att det går och fungerar. Däremot, så här himla clean kanske inte borde gå. Wow! Oh shit! Min maskin kommer fortsätta åka upp och jag faller från världens ände. Oh. Jag kommer bryta alla mina ben! Alltså bara ska jag. Nej, det finns ingen fall damage än, så... Jag vet inte om det ens kommer komma, men det finns inte en i alla fall, så att... ja, den där grejen är där uppe fortfarande. Vi kan se den till och med. Undrar om den någonsin kommer komma ner. Jag har svårt att tro det. Okej, okay, men vi har i alla fall vår trevliga lilla bil här borta. Den går jag bara använda. Yeah! Ska vi hoppa... Wow! Fan! Fan! Okej okay då. Kör så här sett. Jetmotorer! Ja, i alla fall. Jag ser jättemycket fram emot detta spelet. Jag skulle gärna ge det här en 10 av 10. Men jag kan tyvärr inte göra det för att det inte är klart. Men jag kan fortfarande ge det en 9 av 10. Så jag tänker ge det en 9 av 10! För att det här är hur gött som helst. Det är verkligen så här... Så himla god grafik och det är så himla goa, så god mekanik. Och det är, just nu är det faktiskt en begränsad värld. Så ni kan se gallret där borta. De har faktiskt galler runt höger. Världen är någorlunda stor, jag skulle inte sagt extremt stor. Men den är någorlunda stor. Det räcker för att liksom ha kul med sina vänner.
i princip i oändlighet. Men det hade kanske inte räckt ifall det här vore online. Och man faktiskt kunde spela med andra och, som man inte känner och så vidare. För det är det de verkar ha som plan för det här. Att det ska bli typ som ett MMO, gissar jag på. Jag är inte helt säker på det, men i trailern såg det lite ut som det. Antingen det eller att man har väldigt, väldigt många vänner över. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Och ja, vi hörs nästa gång. Så ha det så bra, hej då. Den här videon är lite speciell. Jag hade faktiskt tänkt att testa och spela de spelen som kostar minst på Steam. Det vill säga inte gratisspel, men de är ändå de billigaste spel som existerar.